Är det påsk redan? Jag vet inte. Halloween kanske. Det är ju en påskkärring där. Hej Erik. Kanske vi ska testa hoppa vi gör då? Ja, vi åker upp och gör det direkt. Med längdskidorna bara. Ja. Vräk oss ner. Det gick ju bra det här då. Vi har varit här och tränat på en anläggning. Alltså inte vid en bana utan på ett ställe närmare där vi bor. Det blir lite kortare resa och sådär då. Så det var fint. 2 timmar klassiskt. Det är tisdag idag. Så att det börjar närma sig tävling. På fredag är det ju skiathlon. Så då dundrar det ju igång. Hamma ett lite lunch nu då. God dag. Idag är det fredag. Nu är det dags att starta det här VM:et. Det är ju skiathlon idag då. Vi startar 4:30. Nu är klockan, den är 11:30 så jag ska väl ner och käka lunch om ett litet tag. Det blir väl pasta eller ris tror jag. Så, nej men det blir kul att sätta igång. De senaste dagarna har ju varit, ja, massa förberedelser. Jag vill inte filma så mycket men jag tycker det känns bra ändå så vi är redo att dra igång nu då. Får vi se vad det blir utav det här då. Det är klart att jag har ju höga mål ändå. Det vore ju kul att få en medalj liksom. Det är väl det jag siktar på. Så att vi ska väl kriga för det i alla fall. Men tufft kommer det ju bli. Men det får man vara inställd på. Men som sagt, jag ska äta lunch nu snart. Och sen packa lite och sådär då. Så ska vi väl bege oss upp mot stadion kring 1:00 då. Så det blir bra. Vi syns väl uppe på stadion. Ja, nu är det inte långt kvar till start. Så vi kör väl igång så hörs vi efteråt. Idag är det lördag. Dagen efter skiathlonen. Det var lite fullt upp där efteråt så jag glömde filma. Men det vart en 11:e plats igår då. Och det är klart att man drömmer ju om mer, så är det, men ja, nej, det fanns inte mer för dagen. Sen är det ju ändå positivt att jag tycker det känns som att formen är på väg och klassiska delen kändes ju riktigt bra. Så det båda har ju gått inför kommande race då. Så jag får väl ändå ta med mig att formen känns bra ändå och att det är på väg åt rätt håll då. Det var ändå klart bästa känslan jag haft hittills år, så det var ju ändå positivt. Så jag ska väl börja den här dagen med att jogga lite grann. Ute på en liten joggingtur för att få ju racet ur bena. Mjuka upp lite grann, bara röra på sig lite lätt. Känns väl ändå bra i musklerna efter racet igår så det är väl skönt. Så det är ju några dagar kvar här nu till nästa race. Så att, det är väl till att återhämta sig så bra som möjligt då. Men det ska väl inte vara något problem, det känns bra som sagt. Så att det blir inga problem tror jag. Så jag ska väl bara jogga här i 20 minuter och sen cykla kanske i 10 minuter. Snart klar. Oj, bra det här. Jens grej, va? Är det gutt? Fy fan. Nej, han har ju tagit mig. Nej, men han kom inte hit. Då kommer han ju... Är jag bra? Ja, lite lagom. Ganska bra.
Fy fan. Nej, jag ska inte ha honom mer. Jag vill inte ha honom mer. Ni är fan terrorister. Jag kom hit bara för att äta. Så får jag någon sån där skit. Får jag någon sån där skit uppe på håret bara. Jag ska ha lite mer glitter på killarna. Nej. Jag vill inte ha någon. Ut därifrån. Ska vi göra det då? Filma då. Nu då? Ja. Stensax påse bäst av tre. Alltså det är först till två. Den som vinner får spraya en andras hår. Okej. Vänta, hur fan gör du? Stensaxpåse. Han har aldrig kört stensaxpåse. Vi skriver ju en påse. Ja, stensaxpåse. Ja, då leder jag. Vinnaren här då. Ja, vinnaren ändå är det. Stensaxpåse. Ja! Kom in i jäveln! Ta dig! Så, sen börjar vi här. Du måste filma så du ser. Jag filmar håret. Vad fin det är. Jävlar. Maskerar. Det är ditt ansikte. Den visar lite i luggen, va? Det var inte maskerad. Jag skriver kungen då. Nej. Så. Åh, min fan vad kropp. Allt för dig, Jens. Fan, vad tur att jag vann. Ful där. Tack. Jag missar här. Ja, jag missar luggen. Ute på ett träningspass. 2 timmars skate blir det. Det är söndag, så att idag är det sprintstafett då. Så det blir kul att se vad Kalle och Edvin kan få till och John och Emma då. Så jag ska väl träna sen hem och sen titta på sprinten då. Nästa race blir ju på onsdag för mig då. Så det är lugna dagar fram till dess då. Och bara ladda och förbereda sig för det. Så det blir bra, tror jag. Har snöat i natt då. Runt 15 cm, så nu är det väldigt fint faktiskt. Stadion ligger nedanför här, så att det här är som ett långspår som går upp i dalen. Inga spår vi tävlar på då. Så det är lite andra åkare här som är och tränar också. Återigen en vecka har gått. Vi är igång med VM i alla fall och det känns som formen är på väg, så att det blir spännande inför nästa vecka. Emily och ett annat stort gäng från Åsarna kommer ju ner också på måndag. Så att det kommer bli lite supportare här på plats. Så det blir fint, ser du.
vi gör väl så att vi syns nästa vecka och förhoppningsvis så kommer vi få lite film ifrån tävlen också då Emelie är nere, så kanske hon kan filma någonting, men jag har ju som sagt inte tid att filma så mycket under tävlingsdagarna. Det är ju fullt fokus på tävling då. Så är det. Men gilla videon och prenumerera på kanalen så syns vi nästa vecka. Ha det bra. Hej då.